Jag berättar idag historien om Lukas. Lukas var en fattig pojke. Han bodde i ett litet trasigt hus. Huset var gammalt och mycket kallt. Hans familj var mycket fattig. De hade lite pengar och få saker. Ofta åt de bara lite mat. Ibland hade de ingen mat alls. Då drack de bara varmt te. Lukas hade en pappa, en mamma, en bror och en syster. Familjen bodde tillsammans i det lilla huset. Rummen var små och enkla. Det fanns bara få möbler. Ändå kände sig Lukas trygg där. De hjälpte varandra varje dag. De var en lycklig familj, även om livet var hårt. På kvällen satt de tillsammans vid bordet. De pratade och skrattade tillsammans. Denna tid var mycket fin för Lukas. Lukas älskade sin familj mycket. Hans mamma var vänlig och kärleksfull. Hon sade ofta varma ord till honom när han var ledsen. Hans pappa arbetade mycket hårt varje dag. Han gick tidigt på morgonen till arbetet. Ofta kom han hem först sent. Han ville hjälpa sin familj. Han ville ge dem ett bättre liv. En dag förändrades allt. Lukas pappa blev mycket sjuk. Först trodde familjen att det snart blir bättre. Men det blev inte bättre. Han kunde inte arbeta längre. Familjen fick stora bekymmer. Dagarna blev tunga för dem. De hade inga pengar till en läkare. Hans mamma kände stor rädsla, för hon visste inte vad som skulle hända. Lukas såg oron i hennes ögon och kände sig mycket hjälplös. Hans mamma var mycket orolig eftersom pappan blev allt svagare. Pappan blev svagare varje dag. Han låg ofta i sängen och hade ingen kraft. Förr arbetade han mycket, men nu kunde han knappt resa sig. Lukas såg sin pappa varje dag. Han satte sig ofta tyst bredvid sängen. Ibland höll han pappans hand. Han kände stor rädsla, för han visste inte vad som skulle hända. En dag dog hans pappa. Den dagen var mycket svår för familjen. Familjen var mycket ledsen. Huset var tyst och sorgset. Ingen talade mycket den dagen. Hans mamma grät varje dag. Också Lukas grät ofta, särskilt på natten. De saknade pappan mycket. Lukas mindes ofta hans ord. Lukas gav sin mamma ett löfte. Han ville hjälpa henne och sin syster. Han ville vara stark för familjen, även om han ännu var ung. Hans bror ville också hjälpa till. Bröderna ville arbeta tillsammans och tjäna pengar. De talade ofta om sin framtid. Men en dag blev hans bror sjuk. I början trodde familjen att det bara var en liten sjukdom. Men hans bror kände sig mycket svag. Han kunde knappt stå längre. De hade inga pengar till medicin. Familjen kände stor rädsla, eftersom de inte kunde göra något. Lukas kände sig mycket hjälplös. Han ville hjälpa, men kunde inte göra något. Dessa dagar var mycket svåra för honom. Lukas och hans mamma kunde bara titta på. De stod tysta bredvid sängen. Hans bror blev svagare varje dag. Han kunde nästan inte prata längre. Hans röst var mycket låg. Han var ofta mycket trött och sov mycket. Lukas satte sig ibland bredvid honom. Han hoppades att det skulle bli bättre. Snart dog också hans bror. Det ögonblicket var mycket svårt. Huset blev mycket tyst. Ingen visste vad man skulle säga. Lukas kände sig mycket ensam. Hans hjärta var fullt av sorg. Han tänkte ofta på tiden med sin bror. Han grät varje natt. Ibland grät han tyst i sängen så att mamman inte hörde. Men hans mamma hörde honom ofta gråta. Också hon var mycket ledsen. Efter deras död var familjen ännu fattigare. Livet blev ännu tyngre. Det fanns nu bara mamman, Lukas och hans syster. De måste nu vara starka själva. Hans mamma arbetade mycket hårt. Hon steg upp tidigt på morgonen, ofta före solen. Hon gick från hus till hus. Hon städade hus åt andra människor. Hon tvättade många kläder för hand.
Vattnet var ofta kallt. Hennes händer värkte ofta. Ibland var hennes händer röda och trötta. Men hon fortsatte att arbeta. Hon ville försörja sina barn. Hon ville ge dem en liten bit hopp. Men pengarna räckte inte. Livet förblev mycket tungt. Ibland hade de ingen mat. Ibland åt de bara bröd och drack te. Familjen var ofta mycket hungrig. Ändå försökte de vara starka. Lukas såg sin trötta mamma. Hennes ansikte var ofta mycket trött. Det gjorde honom mycket ledsen. Han ville inte att mamma skulle lida. Lukas ville hjälpa sin mamma. Han ville vara stark, även om han var ung. Han sade att han ska arbeta hårt. Hans röst lät allvarlig och beslutsam. Han ville bli rik en dag. Han drömde om ett bättre liv. Han ville ha ett bättre liv. Han ville ta hand om sin mamma. Han ville också hjälpa sin syster. Hans mamma kramade honom. Hon höll om honom länge, som för att ge honom kraft. Hon sade att hon tror på honom. Hennes ord var fulla av kärlek. Hon sade att han är en god pojke. Hon var stolt över honom. Hon sade att han ska studera svenska flitigt. Hon visste att utbildning är viktig. Hon sade, ge aldrig upp. Hennes röst var lugn och varm. Hennes ord gav Lukas hopp. Lukas kände ny kraft i sitt hjärta. Han ville göra sin mamma stolt. Lukas gillade att läsa. Böcker gjorde honom lycklig. När han läste glömde han sina bekymmer en stund. Han studerade varje dag hemma. Ofta studerade han till sent på kvällen när huset redan var tyst. Ibland lyste bara en liten lampa. Ändå fortsatte Lukas att lära och gav inte upp. Lukas läste gamla böcker och lärde sig svenska. Böckerna var gamla och trasiga. Vissa sidor var redan gula, men de hjälpte honom mycket. Han arbetade mycket hårt varje dag. Hans liv var fullt av arbete och studier. Han steg upp tidigt på morgonen. Ofta var det fortfarande mörkt ute. Han gav aldrig upp. Ibland var han mycket hungrig. Hans mage gjorde ofta ont. Ibland tänkte han bara på mat. Men han arbetade vidare. Han mindes sitt löfte. Detta löfte gav honom kraft. Han ville förbli stark. Lukas fann små arbeten. Han sökte jobb varje dag. Ibland gick han länge genom staden. Han städade gatorna. Han bar tunga väskor. Detta arbete var mycket ansträngande. Ibland hjälpte han på marknaden. Där bar han lådor och korgar. Han arbetade i en fabrik. Fabriken var högljudd och mörk. Stora maskiner lät högt. Många människor arbetade där. Alla var trötta efter arbetet. Arbetet var mycket hårt. Hans händer gjorde ont. Hans händer var ofta kalla. Hans fingrar var ibland såriga. Hans rygg värkte. På kvällen var hans kropp mycket trött. Men han slutade inte. Han behövde pengar till sin familj. Hans mamma och syster behövde hjälp. Det visste han varje dag. Ibland grät Lukas när han var ensam. Han satt tyst i sitt rum. Rummet var litet och enkelt. Han kände sig ledsen och trött. Hans kropp var mycket utmattad. Men hans hjärta förblev starkt. Ändå mindes han sitt löfte. Detta löfte var mycket viktigt för honom. Han ville göra sin mamma stolt. Den tanken gav honom kraft. Sedan reste han sig igen. Han fortsatte att lära sig svenska. Han lärde sig nya ord varje dag. Ibland skrev han orden på papper. Så kunde han lära dem bättre. Han skrev många ord på papper. De små lapparna låg överallt på bordet. Så kunde han lära orden bättre. Han övade tal varje dag. Ibland talade han högt ensam, när ingen var hemma. Så blev hans svenska bättre för varje dag. Han ville vara redo för varje chans. Han trodde på en bättre framtid, även om livet var tungt. Lukas hade en vän som hette Anna. De växte upp tillsammans. Redan som barn lekte de ofta ute tillsammans.
De skrattade mycket och delade små hemligheter. Anna var vänlig och klok. Hon hjälpte Lukas ibland med studierna. Ibland läste hon med honom ur en bok. Lukas tyckte mycket om henne. Hans hjärta var ofta hos henne. När han tänkte på henne kände han värme i hjärtat. Men Annas familj var inte fattig. Deras hus var stort och vackert. Fönstren var ljusa och rena. De hade pengar. De levde ett gott liv utan stora bekymmer. De ville att Anna skulle gifta sig rikt. De ville trygghet för sin dotter och tänkte på framtiden. En dag talade Annas föräldrar med Lukas. De såg allvarligt på honom. Deras röster var kyliga. De sade att han var för fattig. De sade att han inte kan gifta sig med Anna. De sade att Anna behöver ett bättre liv. Lukas blev mycket ledsen. Hans ögon blev våta. Hans hjärta gjorde ont. Han älskade Anna mycket. Hon var mycket viktig för honom. Men han visste att han var fattig. Hans liv var tungt. Han hade ingenting till henne. Inga pengar och inget hus. Anna grät också. Hennes hjärta var fullt av smärta. Hon älskade Lukas mycket. Men hon lydde sina föräldrar eftersom hon respekterade dem. Hon ville inte göra sin familj besviken. Lukas kände sig mycket ledsen. Hans hjärta var krossat. Han förlorade sin kärlek på grund av fattigdom. Denna smärta var mycket stor. Han kände sig mycket ensam. Nätterna var mycket tysta. Han grät många nätter. Men han gav inte upp. Hans löfte gav honom kraft. Lukas mindes sitt löfte. Han tänkte ofta på sin mamma. Han tänkte också på sin syster. De gav honom kraft varje dag när han var trött. Han arbetade mycket hårt varje dag. Ingen dag var lätt för honom. Ändå steg han upp varje morgon igen. En dag kom en rik man. Han kom till den stora fabriken för att se allt. Lukas arbetade där varje dag. Maskinerna var högljudda. Oljud fyllde hela hallen. Många arbetare stod vid maskinerna. De arbetade snabbt och noggrant. Den rike mannen hette Herr Andersson. Fabriken tillhörde honom. Han gick långsamt genom hallen. Samtidigt tittade han noga på allt. Han såg arbetarna medan de arbetade. Vissa arbetare märkte honom knappt. Herr Andersson hörde Lukas tala svenska. Lukas talade med en arbetare om en uppgift. Hans ord lät klara och säkra. Herr Andersson blev mycket överraskad. Han stannade och lyssnade. Han frågade vem som hade lärt honom svenska. Först kände Lukas sig nervös eftersom chefen stod framför honom. Sedan svarade han lugnt. Lukas sade att han hade lärt sig själv. Han studerade hemma varje kväll. Ibland studerade han till sent på natten. Herr Andersson var mycket imponerad. Han såg att Lukas var klok och flitig. Han såg också hans starka vilja. Herr Andersson sade att Lukas har stor talang. Hans ord gjorde Lukas lycklig och gav honom nytt hopp. Han ville hjälpa Lukas eftersom han såg hans talang. Han gav Lukas ett bättre arbete. Lukas skulle arbeta på kontoret. Kontoret var tyst och rent, helt olikt fabrikhallen. Där hörde man inga höga maskiner. Lukas var mycket lycklig. Hans liv började sakta att ändras. Han arbetade som assistent åt herr Andersson. Varje dag lärde han sig något nytt. Han hjälpte till med många uppgifter. Ibland skrev han brev. Ibland lämnade han viktiga dokument. Han lärde sig många nya saker. Han lärde sig om företag och arbete. Han förstod långsamt hur ett stort företag fungerar. Lukas arbetade mycket hårt varje dag. Han kom alltid tidigt till jobbet. Ofta var han den första på kontoret. Han gick ofta hem sent. Även på kvällen tänkte han på sitt arbete. Han gav alltid sitt bästa. Herr Andersson litade på Lukas mer varje år. Han såg att Lukas var ärlig och flitig. Lukas blev en viktig medarbetare.
Många människor på kontoret respekterade honom. Många år gick långsamt. Lukas fortsatte att arbeta mycket hårt. Han tänkte fortfarande på sitt mål. Han ville göra sin familj stolt. Herr Andersson såg att Lukas var trogen och ärlig. Han såg också att Lukas lärde sig mycket snabbt. Lukas förstod nya uppgifter direkt. Ibland gav herr Andersson honom stort ansvar. En dag talade herr Andersson med Lukas. De satt tillsammans på kontoret. Solen sken genom fönstret. Herr Andersson såg vänligt på Lukas. Han sade att Lukas nu är redo. Han ska leda företaget. Han ska bli chef för hela firman. Lukas kunde inte tro det. Hans hjärta slog mycket snabbt. Hans ögon blev stora av glädje. Han tackade herr Andersson med stor glädje. Lukas lovade att arbeta ännu hårdare. Han ville vara en bra chef. Han tänkte ofta på den svåra tiden förr. Som chef växte företaget. Företaget fick många nya kunder. Allt fler människor hörde om företaget. Företaget blev mycket framgångsrikt. Många människor arbetade där. Fabriken blev större än förr. Lukas tjänade mycket pengar. Hans liv förändrades mycket. Nu måste han fatta många beslut. Men han förblev en enkel människa som inte glömde sina rötter. Han mindes sitt löfte. Han tänkte ofta på sin mamma. Han visste hur mycket hon hade gjort för honom. Med sina pengar köpte han ett stort hus. Huset var ljust och vackert. Stora fönster släppte in mycket ljus. Det hade många rum. Varje rum var vänligt och varmt. Han ville överraska sin familj. Hans mamma visste inget om det. En dag tog han henne dit. De gick tillsammans längs gatan. Hans mamma frågade vart de skulle. Lukas log bara och sade inget. Lukas öppnade långsamt dörren. Han sade, detta är vårt nya hus. Hans mamma och syster häpnade mycket. De såg de stora rummen. Allt var nytt och rent. Hans mamma och syster grät av glädje. Deras ögon var fulla av tårar. De kramade Lukas fulla av kärlek. De höll honom länge. De var mycket stolta över honom. Lukas kände stor värme i hjärtat. Lukas höll sitt löfte. Han blev rik, men hans hjärta förblev vänligt. Han tog hand om sin mamma och syster. De levde nu tryggt och lugnt. De behövde inte oroa sig längre. Han glömde aldrig sitt svåra liv. Minnena stannade i hans hjärta. Han tänkte ofta på fattiga barn, eftersom han själv varit fattig. Han mindes sin svåra barndom. Han hjälpte många fattiga barn. Han ville ge dem en bättre framtid. Han gav dem hopp och hjälp. Han gav dem böcker och mat. Några barn fick också nya kläder. Han talade ofta med dem. Han sade till dem, ge aldrig upp. Hans röst var lugn och stark. Barnen lyssnade noggrant. Arbeta hårt och tro på er. Ni kan nå era drömmar. Många barn lyssnade på honom. Några barn log igen. Hans ord gav dem mod. Hans mamma såg på honom med tårar i ögonen. Hennes ögon var fulla av stor stolthet. Hon var fylld av stolthet. Hon sade att hon är mycket stolt. Hennes röst var mjuk och varm. Hon sade att han är en god son. Hon sade att han har ett stort hjärta. Lukas kramade sin mamma kärleksfullt. Han kände stor tacksamhet i sitt hjärta. Han mindes svåra tider. Det förflutna var ännu nära. Ibland tänkte han på det lilla huset. Han mindes sitt löfte. Detta löfte ändrade hans liv. Hans syster kramade honom också. Hon log lyckligt. Hennes ögon strålade av glädje. Hon sade att han är den bästa brodern. Lukas log av glädje. Hans hjärta var fullt av fred. Han var mycket lycklig. Hans dröm hade blivit sann. Han höll sitt löfte. Han gjorde sin familj stolt. Hans väg var svår, men han gav aldrig upp. Han fann framgång genom hårt arbete. Många människor beundrade hans mod. Lukas glömde aldrig sina lärdomar. Hans förflutna förblev hans lärare.
Det påminde honom alltid om hans början. Han ville alltid vara vänlig. Vänlighet var mycket viktigt för honom. Han visste hur mycket ett gott ord kan hjälpa. Han hjälpte alltid andra människor. Många människor fick hjälp av honom. Vissa fick arbete i hans företag, andra fick stöd för sitt liv. Han visste att livet kan vara svårt. Han kände smärtan av fattigdom. Därför glömde han aldrig de fattiga. Han ville ha en bättre värld. En värld med mer hopp och chanser. Han använde sina pengar för familjer. Han hjälpte många fattiga familjer. Vissa familjer fick nya hus. Andra fick mat och kläder. Han byggde skolor för fattiga barn. Dessa barn kunde lära där. De kunde lära sig läsa och skriva. Han gav stipendier till elever. Så kunde de studera vidare. Några barn kunde till och med studera på högskola. Han mindes alltid mammans ord. Dessa ord var mycket viktiga. De följde honom hela livet. Lär dig svenska flitigt och arbeta hårt. Ge aldrig upp. Dessa ord ledde hans liv. De gav honom kraft när han var trött. Han lärde dessa ord till andra människor. Många människor lyssnade på honom. Hans historia gav dem hopp.